Totuși era 3 februarie. Det var... Det første du behøver er kjøtt og en skål. Legg kjøttet i skålen. Legg krydder som salt, peppar, kjøttkrydda og hamburgermix. Og bare blanda det. Förberedd spisen, ta en bra stekpanna och lägg lite olja på. Forma köttet som en köttbulle. Pressa in burgaren med en hamburgarpress. Ta bort pappret och det ska se fint ut. Vänd på den. När det är klart så kan du bara lägga ost så är den klart. Nu går vi vidare till tryffelsåsen. Det första du behöver är ägg och gör isär. Låt oss göra det igen. Separera äggulorna och äggvitarna i en skål. Så lägg det i en större skål. Lägg in lite vinäger. Blanda det. Lägg lite olja i taget i mixern så ska det se fuktigt ut. Och när det ser så här bra ut så är du klar. Lägg tryffelolja, salt, peppar, blanda det så är du klar. Ta fram beigebröd som är tamam i början. Ta fram köttet. Lägg lite sås, sallad, ketchup, rosat lök och tryffelsåsen. Och där har du finished product. Bon appétit. Jag ska testa den början. As always, now bismillah. 10 av 10.